Att finalisterna har gjort mjölkdrinkar. Vi hann ju inte smaka dem riktigt innan. Och då hade vi, du pratade, smakade sauris. Och ja, nu ska jag plocka fram. Jag försökte plocka fram bilderna innan, men jag misslyckades ju med det. Ja. Så nu kommer det här. Vilken har du där? Ja, Daniel Englau. Då kan jag berätta då vad det är i, för det är lite intressant hur de tänker med smak. Daniel Englau har då i den här ingefära, lime, kokos och honung. Mm. Är det en trevlig mjölkdrink? Den var jättefräsch. Så detta då är en liten tävling i tävlingen. Har ingenting med poängen att göra på själva den tävlingen. Lite gott att rensa smaklökarna kände jag när man fick den faktiskt. Alltså Daniel Englau har gjort en ingefärsdrink. Det var fortfarande nu, vilken det var som ledde där poängen. För de får ju ett poäng där borta. Vi har Daniel Müller och han har gjort en med mynta, citronverbena, rosmarin och honung. Det är den här jag håller i här. Ja. Den är tjock och god. Ja, jag skakar runt den lite grann så. Det blir fylligt och fint. Skåne man är. Och så ger en liten kryddig fräschör i munnen. Det är ju tydligt då att myntan är ju, tar ju väldigt... Vad jag tycker är tydligt också varit att det är väldigt lite sött med de här. Ja, de är väldigt de är fräscha, lättedruckna. Var har vi nu? Emmas. Då ska vi se. Vi går till Emma. Väldigt, väldigt plain. Det är svart vinbär och lime i den. Mm. Alltså yoghurt skulle jag tro. Perfekt. Frukostdryck. Och som sagt. Så ni ska gå bort till Alas mjölkbar precis runt läktaren här så kan ni beställa drinkar. Har ni inte hämtat då efter nästa som ska ut och servera sin rätt? Är nästa som vi har på schemat? Och ja, har ni inte hämtat hans flagga och vill heja på honom? Vi smakar igenom de här nu så har vi gjort det. Så har vi, vad vill du ha nu? Vi tar Thomas. Thomas. Jag ska bara hitta. Thomas Sjögren, han har gjort en vaniljkaramell och espresso. Mm. Den måste ju sticka ut i gänget. Den var jättegod. Mm. En isad... Iskaffe av Thomas Sjögren. Och nu har jag Davids. Det var den som ledde. Leder Davids? Ja. Oj, oj, oj. Davids mjölkdrink leder just nu borta i... Och David Lundqvist har gjort banan, Nutella, lime och brun farin. Ja, det kan vi aldrig gå fel. Massa söta. Ja. Jättegod. Mm. Nutellan är bra den. Det var en härlig. Mm. Och sen så har vi sauris då. Ja, sauris var intressant för sauri valde då det japanska spåret och använde sig av kardemumma, brun farin och hojicha. Mm. Och så var något te. Tesort. Man känner det väldigt tydligt. Det smakar lite, vad ska man kalla det, tobak. Te-tobak. Mm. Också väldigt, väldigt lite sötma och man känner kardemumman. Väldigt, väldigt fräsch, ja. Så har vi Anders och Markus kvar. Då ska vi se, då hittar vi först Anders Karlsson. Oj, oj, oj. Anders har många grejer sin. Äpple, blåbär, citron, kardemumma, ingefära, honung. Nu snackar vi. Anders Karlssons mjölkdrink. Oj, vad mycket kardemumma där. Smakar lite som, jättegod var den, smakar som en blåbärskanelbulle. Och allra sist har vi då Marcus. Och den sista nu då, Marcus West, karamelliserad mjölk och salt. Måste vara något mer i, eller? Ja, någonting mjölk. Det är alltså så, då har vi testat de här 8 mjölkdrinkarna från finalisterna. Vi har den lilla minitävlingen i tävlingen här borta som ni gärna får gå bort och titta på.